Roger! Nej, han är inte här. Ja, ja, skitsamma. Nu kanske han börjar balla ur lite grann. Han blev sur annorna bara för vi kanske kommer hitta en massa jävla browds ikväll. Ja, ja, men fan, han gick tillbaka till tält och la sig och söv. Jag tror han får på campingen. Ja, fan, faller inte lite malung? Nu jävlar drar vi in och har lite kallas. En sväng. En sväng är det bra. Har du lugnt nu bara? Fredag. Jobba färdigt. Och jag ska inte gå någonstans. Vara hemma och bara vara ledig. Johanna har åkt iväg på kans. Jag läser i min tidning och jag tar det bara lugnt. Väntar på att gumman kommer hem. Då har jag någon som ropar en kär och trogen vän. Och han bjuder upp till dans med mig igen. Här kommer rum nummer 7. Ja, det är bara jag och du. Hej Roger. Hej. Hej, du kom. Ja. Är du själv? Ja. Vart är de andra då? Jag vet inte. Okej. Okay. Ska vi gå och dansa eller? Ja. Ja? Ja. Jag tror de börjar spela på banan 2 snart. Ja. Vi går dit då. Ja. Ja. Robban! Vad är det? Vad fan, det är ju Roger för fan. Åh jävlar. Är det bannat? Det är enda jävla hammaren. Nu är han kärig. Svänga runt där. Jävlar. Varför? Vi sa att vi inte skulle hålla ihop så att alla inte kunde hitta. Nu går vi till baren. Nu jävlar ska vi visa. Jävlar! Jävlar är det dragglappan! Här är det lov! Här är det lov! Här är det lov! Festa! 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 Nej, tänk vilken du Roger! Fan. Jävla landsmansvecka. Vad fan har du varit då? Stuga. Vilken stuga? Där. Vad? Jaha. Jävlar. Bokskalle. Ja. Nej men, jaha. Nej men det var lugnt igår va? Ja, det var ju en trevlig vinkväll. Det var ju roligt att bara ta det lugnt och chilla för det var väl lugnt va? Vad tyckte de om greppen? Jävlar. Ja. Borde det björngreppen? Det ska kännas. Tjena morsgumman. Vart har ni varit då? Jag var och fiskat. Jag och Robert. Fick nästan ingen fisk. Men det var roligt och trevligt att komma ut en gång och få lite frisk
luft. Jag hade ingen täckning heller, så jag kunde ju inte ringa eller smsa. Jag köpte blommor åt alla fall. Ja, här är det blommor du! Köpte en film av smurfarna. Den förfärlige snömannen som du. Du älskar smurfarna, det har du alltid sagt. Ja, jag älskade smurfarna för 40 år sedan! Choklad har jag köpt då. Hur fan, jag tar inte nötter! Jävlar, nötter, släng bort den här. Du städer ju morsas ljusvagn på en gång, för den skulle hon ha igår. Och du skulle vara hemma i förrgår. Jävlar, gumman. Vad? Ja, det har hänt en till grej. Vad? Ja, det har hänt en riktigt tokig grej. Vad? Husvagnen exploderar lite grann. Vad fan har du gjort med husvagn? Boom, pust. Jag har bäddat i garaget på betonggolv utan täck i bara dynamiter, ja. Så du blir explosion, så blir du väl förvånad åt mörn. Men ring till, du får ringa morsan då och tala om över husvagn. Så det får, oh, vad det är så ta med fan som att. Jag går och lägger mig här, gumman. Jävlar. Oh. Natt.